percent it is cheap enemies. You know, amazing to see how many videos such a video I pull all the way and I'll throw my Louise, empty or throw my Louise football, my tomato, my Jonathan, my top for my Chicana. Yeah. Als je met mij dan zoek. Met mij dan. Zoom liggen. Zoek. Jag är vid där på sal. Spetsar ju Robert. Så är vi där när smäller.